Jag vet inte. Du, försök att stänga av. Stäng av och så hämtar jag Gregers. Stanna här så hämtar jag honom. Ja. Ja men... Nu ringer jag. Ja men det kanske är Göran i mig. Svara då. Ja, hallå. Hallå, can I speak to Gregers? He's not here. Okay. Please call back. No. Don't hang up. Okay. My name is Claude. Me is having a duplex with Gregers. Yes. We have some big problems. Yeah, here, I know. I understand. Don't panic. Stay on the phone with me, okay? Yes. I just. What is on the screen right now? Down closing the Stockholm city. Okay. 5 minutes and 50 seconds. No. I got the same thing. What is the 5 minute? Okay. Let me try on my computer. Stay on the phone, okay? Yes, I'm trying. Oh, nothing happens here. I try again. Okay. Okay, someone is trying to phone you now. I see that on my computer, okay? Okay. I hang up. Maybe stay on the phone and take control. I have to hang up now. Okay. Hello! Yes, hello. Ja, hallå, det här är major Svedberg på dataenheten i Stockholms läns civilförsvar, beredskap och mobiliseringssektionen. Yes. Vi har fått en signal att ni är uppkopplade mot vår beredskap och mobiliseringsenhet. Jaha, det vet jag ingenting om. Är datorn påslagen? Datorn? Nu ska vi se, nu är jag bara här som besökare. Jaha. Tyvärr, jag vet inte. Kan du någonting om datorer? Nej. Vet du om datorn är påslagen? Ja, det är den. Bra. Kan du gå till datorn? Den är i närheten? Ja, det står en dator här, ja. Ja, når du den? Ja. Kan du gå dit nu då? Ja, jag står här nu. Ja, du står framför datorn? Ja. Vad står det på skärmen? 03 47 46. 45, 44. Det är en nedräkning. Okej. Då har vi inte mycket tid på oss. Det här är... Vilken sorts dator är det? Det står AST Vision på skärmen. Ja, har den ett inbyggt modem? Ja, jag kan ju ingenting om det här. Jag vet inte ens. Jag vet ingenting. Finns det något ställe där du kan skriva en kod? Ja, det står här. Då ska vi ta och prova en kod där. En AST säger du. Då har vi försök med X minus minus S och H. Och vad är och för något? Alltså du menar och-tecken? Och-tecken, just det. Vänta. H med Harald. Ja, och nu? Enter. Backslash. Betyder det enter? Nej. Aha. Nej, det är snedstreck. Snedstreck, vänta. 9, 5. Fan, det blir ingen snedstreck. Hur långt har du kommit? 9,5 sa du, ja. 9,5 står nu. Sol. Soltecknet. Ja, är det på 4 tangent det? Just det, shift 4. Ja, det är gjort. Ja, tryck på enter. Error, står det. Stod det. Vad slog det för kod? Ser du det där? Vad fan slog han då? Jag slog det du sa. Ja, har du tiden fram? 02, 12, 11, 10. Okej. Okay. Vi försöker igen. Ja, visst, inga problem. X som är Xerxes. X. Minus. Fan, nu skriver den ingenting längre. X. Nu skrev den. X. Minus. Ja, minus. F som är Filip. Filip. Och så är det och-tecken. Och-tecken. Harald. Ett H. Harald. Snedsträck. Snedsträck. 9. 9. 6. En gång till, repetera. Sexa.
Sexan. Sol. Sol. Sen enter. Enter. Processen avbruten, står det. Tack gode gud. Ska stort tack. Ja, tack. Hej. Hej. Nu kan du ta det lugnt. Faran är över. Hej. Hej. Vad i helvete är faran? Jag kommer till blåsningen. Nej, inte!